God morgon till en ny vlogg i Jordanien. Vi har faktiskt, trots att det har varit så här ljust som ni ser i rummet nu, typ hela, alltså sen solen gick upp vid typ 5 eller 6 kanske eller något sånt. Ja. Jag vet inte exakt, men ni vet, väldigt tidig morgon så har vi sovit very nice. Jossan, hon är born and ready, hon vaknade 30 minuter innan larmet. Maggie som vaknade av att jag ville döda larmet i väggen, men det är en annan grej. Det här alltså, har vi vaknat till idag. Ge mig en sekund. Kolla vilken sol. Jag är typ glad att det här vädret inte var igår. Då hade vi dött. Du vet, jag vill inte ens tänka på. Man tänker så här bara, åh, sol och skönt och så. Nej, nej, nej. Det kommer vara typ 38 grader här idag. Men vi ska vara här inne till typ, ja, vi ska åka klockan 11. Och vi sa det, vi sket i frukost för att den var så jävla tidigt här. Det är bara en timme tacka bara som vi ska idag. Josefin tycker att det är orimligt att inte hela Jordanien är anpassat efter våran livsstil. Tycker du också? Eller tycker ni också det? Vi sa bara det att i morse så frukosten var mellan 7 och 9. Nej, jo. Jo, 7 och 9. Bara. Och jag tänker att det är för att människor här som åker hit inte är här och typ såhär bara, åh, vi tar en sovmorgon. Det är inte den typen av kamp liksom. Hit åker man ju, åker på sina jeep tours, åker på sina längre så här stargazing grejer och sånt. Och sen åker man härifrån. Men vi ska till Aqaba idag i alla fall. Och Aqaba är tydligen den vackraste staden i Mellanöstern. Enligt typ sådana här, om du vet. Ja, det är som Rivieran. Enligt TikTok här. Tänkte jag säga, ja. Men det får man inte säga. Men enligt internet. och media. Det ska bli jävligt. Wikipedia är en asbra source, där måste du ha alla källor ju. Det är den bästa källan du kan ha typ. Ja men jag sa ju, jo men TikTok är inte det. Nej. Så vi kan inte riktigt lägga dem på samma. Nej, okej. Nej men hur som helst så i alla fall då. Och vi ska se förhoppningsvis kristallklart vatten. Vi ska se shawarma. Vi ska äta, det har de lovat, för vi har inte ätit shawarma än. Och då har vi varit här 5 dagar. Grabbarna, alltså Jirre och Alex, de var ute och käkade det första kvällen. Men då var vi bara så här, bara nej men vi är lite trötta och vi går och lägger oss typ så här, jävla mesar för övrigt. Ja, klockan vi? Var ju typ klart över 1 då. Fram tills dess så har vi dock varit ute varje kväll längst och gått och lagt oss sist. Ja. Good for us. Vi har kompenserat våran tråkighet. Så tråkig och tråkig, jag vet inte, man måste väl få sova någon gång. Men hur som haver, idag är vi utvilade i alla fall för att bada och njuta. Och vi har också blivit lovade cocktailbarer ikväll. Beach clubs. Så so that's gonna be fun. Jag ska lämna kameran på hotellet innan. Nej då. Nu ska jag få följa med mina vänner. Men nu som jag sa ska vi bara göra oss i ordning. Och jag ska bara kolla ut det. Hur varmt det är så innan jag börjar byta om och så. Alltså 20 låtar på den eller någonting. Till slut så kräktes man ju på dem för man hörde dem hela tiden. Ja men det är därför du måste lära dig hela Taylor Swifts 280 låtar. Jag känner som att jag sitter såhär förhörsstol. Jag försöker få Josefin att förstå att Taylor Swift är det finaste vi har. Här sitter jag med en liten spegel och ska, jag vet inte, jag har inte bestämt mig än om jag ska locka eller platta håret. Ska jag locka eller platta håret? Vill du ha, vad vill du ha med ditt hår? Tror jag fråga. Alltså, ska jag sätta upp halvhåret idag? Jag ska nog sätta upp mitt sen. Nu har jag ju lockat det, men jag ska försöka klämma sen tror jag. För jag kommer dö. Kan jag halv upp kanske? Ja, halv nice. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag sitter här i alla fall. Tyvärr ska jag inte vlogga så mycket nu för ni måste ladda. För jag satt inte er på laddningen natt, så jag måste ladda. Så ni kan fortsätta resten av dagen. Nu, jag har lockat håret, satt upp dem lite. Jossan är där, jag ska borsta ut lockarna sen. Don't you worry, jag ska inte se crazy ut. Oh, kan du snurra av den här? Jag ska lägga dem i den här så håller det sig vattnet kallt. Jag har en is. Jaha. Jag vloggar här, ursäkta mig. Ma'am, do it for me. Jag bara skojar. Okej, nu ska vi dra i alla fall. Puss och hej. Jaha, Josefin. Jaha. Varmt var det här eller? Ja, här blir det lite varmare igen. Man rör sig alltså. Så här soligt var det inte då. Kolla bara vilken sky och vilken sol alltså, men det är ju, om vi tyckte att det var varmt igår. Alltså jag svettas på min överläpp. Är det så det är? Ja alltså, ja det är nog ett. Jag har inte tagit på mina solskydd. Åh herregud, men, spring, gud, jag måste springa in.
Åh herregud, nu får jag typ panik. PTSD direkt av allt solkräm. Åh nej, jag känner solskadorna. Först bara, åh vad skönt. Och sen bara, oh my god. Okej, okay, det är legit 2 minuter kvar till den där tentet. Ja, jag hinner ju bränna mig på den tiden. Jag skojar inte ens. Nej, jag vet, det är det jag menar. Nu får jag en ny panikattack. Nej, jag får inte ens skämta om det. Usch. Här står han. Härlan. Chauffören våran, han har sovit här hos oss i natt också. Och nu ska vi in i lilla pärlan. Ah, oh, thank you Sebastian. Ska vi se här, ska vi... Var det något? Nej. Var det något som var fel? Nej, kolla på väskorna. Ja, mina snören ligger kvar, sura remmarna. Yes! Jag tänkte på dem igår, jag bara shit. Undrar om de är kvar. Fadi, could you tell my camera, where are we going? Now we are going to Ayla. Ayla is the ancient name of Aqaba. Aqaba is very close to Red Sea. In Jordan we have 2 seas. We have Dead Sea, lowest point on the earth, and we have Red Sea. Now we are in Wadi Rum, actually only 1 hour from here to get to Red Sea, to Aqaba, to Ayla. When I said Ayla, I mean the Roman name, the ancient name. When I said Aqaba, I mean the new modern name, Aqaba. When we go there, we will see the Red Sea, we will see the market, we will see the lifestyle there, and come with us. Really good, thank you! Ni då, mina resekampanjoner, är ni taggade på lite Aqaba? Jag vet inte att vi ska käka kebab. Vi ska börja dagen med en sån jävla shawarma. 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 Vi dyk ner i Aqaba-viken. Sebastian ska skrämma livet ur oss igen då. Ja. Det är bra, mycket bra. Ja, fan vad kul. Är du taggad Ida på lite vackra städer, stränder? Strand faktiskt. Stränder. Det är precis. Nej, men det är faktiskt en strand. Mm. Over there you can see the buildings. Actually this is Palestine. Oh, really? This, yeah, this is Eilat in Palestine, and there we can see Red Sea. And also from Aqaba, from here we can visit Saudi Arabia. Because we have border with Saudi Arabia from here. And also with the cruise ship we can visit Egypt from here. Let's go! Nu har vi landat i Aqaba och nu ska vi då äta lunch, i vårt fall frukost. De diskuterar matcontenten. Jirre vill filma såklart. So all of you need okay. Shawarma, yeah? Yes. So please, you can sit here. Okej okay, tjejer, är ni redo för lite annan mat än mixed grill eller? Vad säger du, Ossan? Mycket. Mycket. Och jag är så taggad på gott bröd. Nej men alltså, verkligen, säger du till gluten, de som inte äter gluten, de bara, kan vi få någonting utan brödet? Och Ossan bara, extra bröd! Så jävla dyr. Okej. Det här är alltså en shawarma. Nu ska vi ta första bettet, Ossan, frukost, alkohol. Okej. And... Åh jävlar vad god. Då får vi äta någonting annat. Åh jävlar. Åh. Jag går så här till den här resan. Ida och Sebastian tyckte ändå att maten var god. Och som sagt, de äter inte gluten. De ligger ju i bröd. Men, så det är ju inte så bra att åka hit om man är glutenintolerant. Alltså helt åt helvete. Då, då blir det svårt, för det går inte. Men ni har ju kunnat få ganska mycket utan. Alltså att de har plockat bort delar eller så ju. Man får pina lite. Ja. Men Jossan, du är nöjd med din mat i alla fall. Det här är det godaste enligt mig vi har ätit. Ja, det här är det bästa. Shit vad kul. Och du Alex då, som med din bror har ätit mycket kebab genom dagarna. Är du, tycker du att den är nice? Enkelt bra. Enkelt bra. Komplicerat. Snyggt. Och ge dig nu. Men fråga inte mig då. Kebab. Jo, men du var upptaget min vän. Ja. Berätta. Du tycker den var bra. 8 av 10. Det är ett högt betyg. Enkla, rena, bra smaker. Är ni i Aqaba? Kommer att köka den kebaben. Jag och Maggan ger pengarna tillbaka till er. Snyggt bra. Det var alltså här vi var. Och ni ska se en bild på loggan så kan ni det ut själva. Så här ser det alltså ut. Om ni vill äta riktigt schysst shawarma i Aqaba. Så jävla nice. Nu ska vi vidare. Oklart om vi ska åka eller om vi ska gå. Men vidare ska vi. Vi ska gå. Då så. Då så, då så. Och jag var ju orolig över solskyddet innan hörni. Don't you guys worry. Jag sprayade mig full med solskydd i bilen. Så nu är jag redo att gå i solen. Är det en nötvariant nu då vi ska käka? Det ska vara en beef
en beef. Ja, så nöt, då är det. Ja, precis. För vi åt ju kyckling nu då, om inte jag sa det nyss. Jag var lite så här blinded by hunger nyss. Ja. Recensionen ser så där, men de var jävligt goda alltså. Så vi kör en omgång till. Safari går vidare. Yay! Det är för övrigt 36 grader i denna stad och vi är inte på peak värme än. De tror att det kommer gå upp till 38 idag. Så vi får helt enkelt se. Och här är vi nu på nästa shawarma place. Och som ni ser är det kö ut på gatan. Och det här är då med kött, alltså nöt. Alla säger meat, alltså kyckling räknas inte som meat här. För övrigt, kan ni vara om de säger att det finns vegetarian alternatives, då är det kyckling. Nej men okej, vi skulle gå över gatan först. Det här är också då ett shawarma place. Och vi tar den här först då. Vi ska äta på 4 stycken olika, tyckte jag att de sa. Nu så har maten kommit. De är så gulliga här ju. Ja, verkligen. Sådana här ska jag inte fanns hemma. Oj, de kanske håller den jävligt varm. Oj, vad varm. Vi filmar varandra. Åh, oh, vi kör så hela Inception. Skål då. Inception. Kebabception. Okej. Okay. Det här är ytterligare en shawarma ifrån det här stället. Förra var mycket bättre. Definitivt mycket bättre, men god alltså. Det var inget fel på den andra var bara mycket godare. Den är lite torrare, lite mindre kryddig. Ja, nej men god, men definitivt den andra var godare. Nu så har vi stannat på ett ytterligare ett litet stopp för att vi ska köpa glass. Ice cream for show. Isglass eller? Toblerone har du där? Toblerone glass finns. Idas. Nej, Ida är så glad nu. Toblerone glass. Which one? What is this? Toblerone, yeah. It is. Oh, I never seen it. Och kolla en sån också. KitKat Toblerone. Jag tog en mangoglass typ. Det ser ut så här bara. Det är ingen pinne. Den var svingod. This was very nice. Mm. Ja, det var. Jag tog det sen. Vad tyckte ni om er då? Jättegod. Det här var bra stopp. Vad säger jag? Sebastian tog den igen. Va? Det är bara för att han måste kunna göra 50 burpees sen, han orkar inte det med glass i systemet. En bira alltså. Ursäkta, ska vi bo här? Vad är detta? Det är liksom som en egen säkerhetskontroll här vid. Shit. Snälla, måtte inte poolen stänga klockan 6 här. Jag gör en del och tappar man. Sebastian kommer tappa det då alltså. Det är så svenskt det kunde bli, tror jag. That's your passport, please. Nej, men sluta! You have our passport? No, we got it back, okay. Åh, man har ju till vattenledsaker. Nej, men kolla. Oj, helvete. Va? Jag älskar energin i den här bussen. Bara, wow, hype. Shit, asså. Okej, okay, nu är vi framme just att vi ser vilket jävla lyxhotell det här är. Det är nu kikar, det är känns nu bra i viben i hjärtat. Det är nu Josefin som du kommer leva your true self. Det känns som jag har gjort det på den här resan. Ja. Jag har hittat vem jag är. Verkligen. Kolla där, grabbarna bus står där borta. Kolla här. Josefin, du får 100 spänn om du springer ut och ställer där så jag får ta ett foto. Vi kanske ska checka in först. Ja, jag känner. Ja. Alltså. Ida ser ut som att hon är gjord för det här stället. Det är byggt för dig i din ära. Kolla här. Men snälla, vi sätter oss här ute bara. Kolla. Det är där nere vi ska träffas, hörni. Det är här nere vi ska hänga. Jag tror att det har slagit över för mig helt nu. Nu har det varit fingerpistoler, små dansande. Jag vet inte vad som har hänt, men det känns bra, eller hur, Jussis? Det känns så bra. Vi står fortfarande, Fadi står framme och han står och pratar telefon, så det är lite oroväckande. Ja, jo. Då panikattack nummer 4 bokat du in här då, check. Jajamän, mycket bra. Nej, men fan, du står där borta och pratar i telefon, det är lite oroväckande. Det är oroväckande. Nu får vi lite dricka medan vi väntar. Ändå väldigt roligt. Thank you so much, thank you. Vad sa han att det var för lemonad? Mm. Verkligen. Och goda. Den var väldigt, väldigt syrlig och härlig. Vi sitter nu då och väntar på våra rum. Det var någonting som inte riktigt var färdigställt eller de väntar på någon bekräftelse eller någonting. Men mutor funkar alltid. Jo,
Eller inte alltid, men ibland. Ofta, tänker jag. När det är något ätbart. Det känns bara jobbigt att man tittar ut genom fönstret bakom oss på poolområdet. Man bara, vi vill gå dit nu. Men här inne var det ju fett skönt i alla fall. Nu är vi i alla fall på väg till rummen. Vi fick en liten eskort av en herre som kör våra väskor. Väldigt skönt, tycker jag. Åh, oh, gud vad varmt. Var det där gymmet? Ja, stämmer. Och det är spa här inne också. Ja. Shit alltså, ska vi ens lämna resorten ikväll? Det kanske inte är säkert att vi ska det. Welcome! Thank you! Här är då våra rum. Och här är... Thank you! Här är badrummet, hörni. Vi får våran... Kolla, det är en liten bidé, det är en toa. Fy fanken, vad lyxigt. Så fint, kolla vilket sött badkar. Och här då, om man svänger in, Josan står och kontot... Create, jag låter den göra det först. Kom är du klar, in, gumman? Kom in till vårt hem. Kom in. Här kan vi då vara. Thank you so much, thank I can just put it here. Thank you. Och här är det lite frukt. Vi har en tv. Ska du visa vjun? Oj. Vill du öppen för mig? Det går inte bra. Jo då. Titta. Åh, herregud. Åh, kolla utsikten. Lägg av. Nej. Här borta ser man då The Red Sea ju. Ja. Wow. Oj, och bananer och... Oj! Håller du fram de här så jag kan få visa bara. Titta. Kolla. Se nu. Det här är som sagt en resort egentligen och inte ett hotell. Var de goda? Gud vad de luktar gott. De ska Jossan mola alla sex på 2 minuter sen. Jag ska sätta er här medan jag pratar. Men det här är som sagt en resort. Snarare än ett hotell liksom. Så folk åker hit för att vara liksom här. Och de har en egen strand eller man ska säga. Som det är, vad jag förstod det som, byggd själva. Så de har dragit in vatten på egen hand och byggt sin egen strand. Dit ska vi gå nu. Byta om. Vi har bara 5 minuter på oss innan vi ska gå igen och möta alla. Så so that is really nice, men gud vad fint, men som sagt, jag och Jossan har varsitt rum, men vi föredrar ju då att dela upplevelsen. Ja, och Fadi då, våran tourguide, istället för att han ska sova utanför resorten, så får han Jossans rum, eftersom det ändå är bought and paid for. 2 sköna damer i bikini senare. Eller hur, Jossan? Jajamän. Vakna till liv nu. We're going to the beach. Let's go get away. They say what you gonna say. Vad, just det var den här klänningen som Jossan köpte på Zara. Lite Chloe. Ja, vad är min kamera? Vad är mitt huvud? Men jag håller ju för i helvete den. Nu ska vi i alla fall gå till the lobby. Meet up with everyone. Oh. Där är 2 vackra bitches. Oh, och 3 vackra bitches. Sorry, I miss you. Alltså, what? Ni kan inte förstå. De alltså, vad jag förstod som, det här är liksom en... resorten ligger på en ö, en konstö. Och sen har de... Jag ska se om det blåser mycket, men det ligger i alla fall på en konstö. Och de har... Åh, förlåt mig. De har byggt... Åh! Kolla! Lägg av! Jag orkar inte leva mer! Här liksom, kolla! Det här är alltså hav. Här är det alltså hur var... Åh, är det bara 19 i vattnet? De har iskallt vatten här. Shit, det är alltså 18 just nu, eller 38 i luften och 19... Det är bara 19 i vattnet, Jossan! Vi har tagit såna här små kuber här nu. Sebastian strippar på tuben. Mycket bra, jag gillar det. Ida också, det är bra att ni stöttar mina views, hörni. Jag ska döpa vloggen till Bachelor, kärnor, nakna. Ja. Jossan är också med. Det är väldigt påklätt fortfarande hos Jirre, men we let it slide. Bara tar man det lugnt. Ja, men jag har inte den genen tyvärr. Men jag ska gå och doppa mig nu, ASAP alltså. Här finns det alltså typ ett fort. Och man var tvungen att ha sån här livvästa på sig. Och då sa jag så här, vet du vad, jag springer och hämtar kameran bara. Här leker de. Kämpa nu då! Ligger Josefin och flyter? Nej men alltså. Det är så en brand, Josefin. Det här var nog mer din grej, tror jag.
Berätta för kameran vad du precis sa till mig. Att det är lite farligt. Vad? Att ligga här i 10 cm djupt vatten eller? Jag dör. Vad säger du Ida? Ser det farligt ut för grabbarna? Ja, lite grann. Jag har också slagit av en nagel för övrigt. Vad sa hon? Att hon hade skadat knät eller vad sa hon? Ja, ah, shit. Ja, då är det lika bra att inte jag går upp där. Jag ser ju det att jag skulle slå ihjäl mig. Här kommer några av blötdjuren. Var det roligt? Ja, vad roligt. Vad bra. Vad säger du Ida? Jo, där är han har skummat runt. Alex, vad gör du? Kommer. Shit, det blir oroligt. Det är bra. Alltså, Josefin. Ingen jävla vatten. Ursäkta. Han ska bara sitta nu. Vi kan hämta mig här imorgon. Det är väldigt uppfräscht. Alltså det är väldigt fräscht. Jättefräscht. Men det märks att det är en byggd strand liksom. Det är lite för perfekt liksom. Ja, det är det. Komsi, komsi. Nej. Komsi, komsi. Du får aldrig upp härifrån igen. Vi har inte ens kommit upp än. Come on, Fadi. You got it. Come on. You got the boost! You're stronger than the desert! Come on! Kom han inte ens upp eller? Nej. Det hade inte heller kommit upp. Man har ju pratat om att han är starkare än öknen. You got this! We believe in you! Good job! Alex hoppar nu. Nu kom han. Nu jävlar. Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. På en skala från 1 till 36 Ida, hur gott var det i vattnet då? Ja, det var 306. 306, åh jävlar. Vad tyckte du Alex, bra eller? Riktigt bra, ja. Vad säger du, Josis? 300. 300, fan, det är starka betygssättningar. Det var riktigt gött, alltså. Det är starka betygssättningar. Nu sitter vi lite här, vi väntar på ölen. Shit, vi har redan varit bara 2 gånger. Det är lite svårt att vlogga när vi bara ligger och badar, så som ni förstår. Men vi ska ut och härja ikväll, så... Det lär nog komma en del roliga historier då. Åh, herregud, ja. Du kanske får vara kameransvar ikväll. Mm. Någon nytta ska det ju vara. Sant. Sant, sant. Inte bara semester. Sant, sant. Man gärna. Jossan, ta en jävla skål med kamerorna. Nu har du fått den lilla corona. Skål. Ding. Det var gott alltså. Var riktigt gott. Bra. Han kom här med en liten bucket som en räddande ängel. Good for you. Vad säger du Alex då? Vad tycker du om solsemestern? Kolla på mig. Kolla på dig. Alltså förlåt, men det här är så jävla gött. Alltså nu då, ni har ju sett vloggarna. Vi har ju inte gjort något annat än att sett fantastiska ställen. Vi har gått massa, du vet allting. Och nu bara sitta här i liksom 38 graders värme och bara dricka öl. Josefin, snälla. Så jävla karpe. Så jävla karpe. Sjukt alltså. Det här får bästa betyget hittills, jag kan inte säga något annat. Tyvärr är det sant. Ja. Det sjukaste är att jag hade typ aldrig kunnat tänka mig att hur Daniel var på det här sättet. Det är så jävla, älskar. De kommer få tvinga mig ifrån Mellanöstern forever nu. Åk hit. Hashtag åk. Hashtag Royal Jordanian. Tröttnat på oss, han kör blunts. Hur går det på blunts? Vinner du eller? Ja då. Ja, vad snyggt. Vad säger du, Jire? Trivs du bra här? Corona. Corona. Nya colada och 38 grader. 38. Vad tycker du, Josefin, om dagens? Jo, men det har varit en jättehärlig dag. Ja. Det var härligt här i Jordanien. Ja, det har varit jättebra här. Ja, jättebra. And also, Fadi, what do you like? This is really nice, right? Actually, it's amazing. Tell the camera, we are the best group, right? You are the best group ever I have seen. Yeah, very good. Fadi is... Fadi is here now as our friend. Yeah. He's off the clock. Yeah. He's with us because we are the best group he's ever had. He wants to be with us. Yeah, you have to be with us.
For sure. Vi tog precis ett sista dopp. Alltså klockan, om en timme typ, så ska vi in på stan. Och vi bara, ah, bara ett sista. Och så bara sista öl. Sen ska öl. Sen ska vi... Ska vi duscha, jag Margareta. Oj, är jag röd för att jag har druckit öl eller är jag röd för att jag har varit i solen? Jag ser inte att du är så röd. Kolla på den här kinden. Combination. Combination for sure. Jag och Margareta ska ta en dusch och sen ska vi fixa. Inte samtidigt, jo kanske samtidigt. Och sen ska vi fixa. Vill du duscha samtidigt? Är det det? Vi har ju för sig badkar och dusch. Vi kan, en kan vara i badkaret och en kan duscha. Kan vi prata med varandra genom badrummet? Very nice. Jag ser dags att ta det till nästa nivå nu då. Säg inget till fru. Drick ölen, Jire. Do it. Nu går vi tillbaka från den. Alltså vi bara, vi har gott om tid. Det är typ 2 timmar kvar. Helt plötsligt var det 40 minuter kvar. Vi bara, shit. Och jag och Josef måste tvätta håret på det. Ja, vi måste ju fan ikväll idag. Ikväll är det kvällen det. Josefin. Medan jag går och fönar mitt hår bara lite snabbt. Vi har tvättat håret båda två. Inte samtidigt. Så... skulle du berätta det roliga, de 3 roligaste Göteborgsskämten du har för kameran. Jag är borta i 1,5 minut. Gå! Jag ska skratta när jag redigerar den. Vad heter det största djuret i djungeln? Enorm. Nej, jag har jättedåligt. Vad har vi mer då? Jag är så jävla dålig på skämt alltså. Vad säger göteborgare till ett Star Wars-fan? Jedi! Åh herregud. Du var på 3 rätt. Nej, jag är bara på 1, 2. Va? Då kör du igång nu då, 3! Vänta, sista är... Varför är det ingen snö på gatorna i Glasgow på vintern? Det är lagt klart 600 000 skottar. There we go. Here we go. Yes. Nu ska vi gå in till Aqaba. And eat some really good food. Så nu ska vi ska börja med om vi ska börja med en snabb street food, ta en drink och sedan ska vi sätta oss på en restaurang och äta god mat och hänga och ha det trevligt. Och vi är taggade ju. We are excited. You are excited. For sure. Yes, too, yeah. Yeah. Very exciting. It was very nice to take the street whole food, beach. Yeah, yeah, the street food is nice as well. Yeah. Been a really nice break from all the... Is it here? Yeah, this is here. Yeah. No, here. No, here. No. Left. Yeah, yeah, yeah. There we go. Så himla mysigt i alla fall. Det ska bli så roligt. Alltså vi har haft så himla roligt. Eller eftermiddagen. Det jag menade var att vi badade och det var så himla gött. Och nu ska vi åka käka. Hur bra. Igång. Så exciting. Ja. Okej, vi ändrade planen lite nu. Vi ska käka på... De människor inte tog i mig. Ja, vi ska käka på restaurangen. Han följer med. Och inte det vanliga, utan det är toppdog liksom. Oh, shit. Han bara, vi vill inte att ni, vi vill att ni äter det här. Jag bara, men jag är ledsen alltså. Jag skrev i gruppen, de ville inte. Men den, alltså själva hotellet ville säga att vi skulle käka här. Vilket är förståeligt kanske. Det är ju lite så när det var bokat. Så vi ska i alla fall äta här på hotellet. Och sen ska vi dra in till stan. Så det blir bra. It's fine. Eller hur? Det blir svingott. Det är bara tråkigt med italiensk. Jag äter inte italiensk. Men det kan vara. Nej men jag äter inte pasta och ingenting. Vad ska jag äta? Det blir pizza då. Ja. En liten förrätt. Det är ikväll ska det ätas. Det kan ni ge fan på. Jävla. Ska vi äta lika mycket smärna? Inte så fint. Då blir hon dålig. Josefin får inte. Josefin, du får inte äta lika mycket som sist. För då kommer vi inte hem. Då kommer du dö. Här står bara en liten moppe och väntar på oss liksom. Det här är alltså en italiensk restaurang. Vad är min favoritmat, Josefin? Italiensk. Inte pasta i alla fall. Kan jag säga, jag dör då. Pasta och pizza. Hello. Hi, thank you so much. Josefin. Ja. Ja. Bra bub check. Tycker du att det är en fin utsikt här? Det är jättefint här. Wow. Jirre vill hellre dö än att sitta på hotellrestaurang, men here we are, boo. Orka. Vi äter bara 7 gånger till. Ja, okej okay då. Fair enough, då är du glad. Man ser att den är äcklig. Nej, alltså Jirre, du är så här. Nu är du, nu ska du bli glad. Ja, men jag vill inte ha något av det. Vi bara, Ida och Sebastian bara, vi behöver glutenfritt. Alex bara, jag vill ha pasta med... Jag vill inte ha en jävla sibäs. Mm. Okej, förtydligning på tidigare konversation. Vi fick 2 förslag. Typ först är det en sallad. Till main course var de så här, seabass eller chicken. Och de bara, men vi är glutenfria.
Så att, kan ni fixa det? De bara, absolut, fixa speciellt. Och när de är färdiga, Alex bara, jag vill ha pasta med räkor. Och vi bara, okej. Okay. Och sen fortsätter alla åra. Och sen, Ahmed bara, jag vill också ha pasta med seafood. Puff. Man bara, det finns inte ens på menyn. De bara, vi fick två alternativ. De bara, fuck det. Ja, de bara... I think something else. Så alla verkar, ja. Eller så var det, det var bara så jävla roligt. Jag höll på att skratta jävla. Men det här brödet var ju ljuvligt ju, Josis. Till Jirres stora förtvivlan. Brödet var bra, det ska väl säga. Det var bra focaccia. Men jag hatar det nog stället redan. Jag har en margarita här. Den var tequila, is, citron. Du swipar på en. Ja, det var en av. De håller på att tinderswipar. För fullt här i hörnet. Vad händer? Vad händer? Vill du ha en lampa? Nej. Ja. Det vill du. Lampa tänkte jag säga. Sallad. Det är positivt. Det kan vi retuschera bort. Mycket bra. Let's eat. Nu ska vi se. Vad var det för något sallad bara? Ah. Sallad. Oj. Okej, det var tomat. Oliv. Ja, det är salt. Jo, det var oliv. Thank you. Och så har vi då alltså en sallad. Det här är typ grekar. Ja. Det är oliver i ju. Utan feta, ja. Utan oliver. Det är bara så, nej, det är oliver utan helvete i. Snackar du för skit? Jag hatar oliver. Akta så ringer kärna för du kommer åka på en tandräkning. Nej, men jag äter inte ens sånt. Gud, jag hatar... Åh, vad går den bara? Jag hatar bara oliver. Åh, vad helvete. Här är min rätt. Det här är kyckling. Det är ingen pasta, men gud, Jirre. Okej, den ser okej ut. Den ser jättegod ut. Alltså, okej då, den är snyggt monterad. Broccolin är död. Potatisen under. Broccolin är död. Ja, och kycklingen är torr. Så det här är en 6 minus av 10. Och du kommer veta att jag har rätt. Okej, jag återkommer. Tack. För det första kan jag säga att pina colada var... Den var god. Nu ska vi se. Broccolin är död, det ser jag redan också. Excuse me. Chicken is here. No. I'm not the chicken, but the chicken is supposed to go here. Could we get some olive oil at our table? Yeah. Perfect, thank you. Jirre hade fel om min kyckling. Jirre har inte ens detta. Jirre hade fel om kycklingen. Den är väldigt, inte ett dugg torr faktiskt. Nej, nej, nej. Nej, men alltså, du kommer inte lyfta en rejäl bit kyckling. Nej. Du kommer inte till att facka ur. Jo, hon ska facka ur. Är det sant? Klart att hon ska facka ur. Nej, men alltså, följa med. Nej, men ta en hel... Nej, men jag kommer inte orka det. Det var gott. Inget speciellt. 6 av 10. Vad säger du, Ida? Är det en lemon sorbet du äter? Ska jag säga betyg? Du hörde mitt namn där borta. Jag ska kolla tillbaka på tejpet sen och se vad som sades. Det är faktiskt typ sjukt. Var den god eller? De där överdrev vi måtte där borta. Det var en lemon sorbet. Det smakar ju som vanlig lemon sorbet. Sista rätten på denna restaurang för dagen är en panna cotta. Vi får se vad det är. Jag fick ju döpa en struts i den där. Så stor är den. Mm. Det är ananas med någonting på mynta. Och det är en mynta panna cotta. Det var själva panna cotta. Tandkräm, usch. Nej, den där var inte så gott faktiskt. Oh. Nej, det där var inte så gott. Det var inte bra. Tzatziki, panna cotta. Jag älskar det, jag har rätt alltså. Ge mig kameran, bara ska jag vlogga sönder den här jäveln. Okej, den här var inte. Nej, så har de jättestor. Nej, det var inte. Okay. Nej. Du måste shit. Nu sitter vi i taxin in till stan. Jossan är här. Ahmed är här. Någon snubbe i framsätet är här. Nej, jag ska... Tinder. Ska du tindra nu? Nej, vår Tinder-rag sitter fram. Ja, Tinder-ragget sitter fram, ja. Också kallat kebabspotting. Det är lite, it's gonna be a bumpy ride, så att säga. Nu ska vi åka in till stan i Aqaba. Var det långt in till stan? Nej, nej, inte alls. Nu är vi inte framme där vi skulle vara. Han bara halvvägs till och då sa taxichauffören, det är ingen alkohol på restaurangen. Jirre bara direkt bara, helvete heller. We are from Stockholm. Sweden. Nej, där är ni. Hej, hej. Där är dom. Vi vet inte vad vi ska, men förhoppningsvis. Jirre, nej, nej, han ska köpa cigarrer. Vaping. Det är Alex. Säkert. Vi får se, här har vi en... Är det Alex igen som är igång, eller? Sorry, only ID. Okej. Okay. Grabbarna köper annat, men här finns det alltså tobak till vattenpiporna. Tobak till vattenpiporna är lösvikt alltså. Åh, grabbarna sitter och tittar på
Är det Champions League? Vad sa vi det? Ja. Vi bryr oss mycket, hörni. Men jag har fått en ny vattenpipa. Som sagt, dåliga vanor vi lämnar i Jordanien. Areas har vi beställt, det stämmer. Så nu sitter jag här med min Coca-Cola. Vattenpipa och Coca-Cola. Åh, oh. Coca-Cola, ja. Vi har lämnat alla mesarna bakom oss. Nu är det Margarita Gang. Som alla kvällar alltså. Ahmed, Josefin, jag, Jirre. Det är så vi jobbar här. Yes. Så nu ska vi gå upp på Hiltons Double Tree Rooftop Bar. Yes. Jirre har ju redan träffat Paris Hilton, men tänk om hon bara skulle komma ut nu när vi är på ett Hilton-hotell. Hon skulle inte glömma bort mig. Nej, vem glömmer dig då, bubbis? No worries. Nu är vi i hissen. Nu ska vi åka uppåt. Seventh floor. It's yeah, they have live music in Tokyo. Yeah, yeah, yeah. This except Mark everything. Yeah. She will sing for us live. Kolla här. Oj jävlar. Kolla. Kolla. Vilken utsikt, hörni. Akaba. Nasa. Nasa Fisha. Nu i alla fall så går vi här. Jirre tar liden. Åh, oh, look at it. Vi ska gå vidare till ett shawarma place som vi har kikat på. Han tar liden, kebab spotting. För vi behöver en sån, vad tror ni? Vi behöver en sån jävla kebab innan vi lägger oss. Kebab? Ja, men det är fan gott. Nu är det jag som vloggar. Dokumentera. Vi tog en biff shawarma. Den var god. Men nu ska vi tillbaka till första stället vi stannar på idag. Och det var chicken shawarma. Den var så jävla god. So we are excited. Kant. Kant, tack för att du varnade mig med älskling. Car? No. Verkligen god. Vad var det som var så speciellt med den här då? Den här var syrlig och god. Mm. Och det gillade jag verkligen, så jävla fräsch. Mm. Alltså jag älskar storleken på rullarna här i Mellanöstern. För att det är ju perfekt som ett snack liksom. Mm. Älskar. Okej, vi har lite shawarma. Var den där när du körde på mig sen? Was it as good as lunch? Yes. Yes. Good, good. Nu ska vi se kebabis. Kebabis, var den lika god som vid lunch? Var den bättre nu? Samma, men bra. Samma, bra. Bra grejer, bra grejer. Bra grejer. Nu sitter vi i taxi. Vi har ätit två shawarmas, lite pommes. Vi är redo. Som vi sa, vi hade precis genomgång på allt vi har gjort idag. Det har fan varit en lång dag. Jag tycker inte vi har gjort någonting, men vi har fan gjort hur mycket som helst. Fan vad bambi alltså. Åh. Så är det. Nu, hotellet. Vi är tillbaka på hotellet. Alltså det var den roligaste taxiresan i mitt liv alltså. Vi bara kissade ner i lobbyn. Vi ska gå upp till rummet snart. Trött, klockan är 13:15. Vi ska åka vid 9:00. Tack för att ni kikade idag. Hoppas att ni har tyckt att det var lika kul som jag. Oj vad mörkt det blev. Oj vad ljust det blev. Det går bra nu. Eller det går sådär nu faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men tack så mycket för idag. Jag är sjukt trött. Vi ska upp om typ 4 timmar för att köra till Döda havet. Så missa inte nästa vlogg. Nu